Arbetet som polis var åt mig mitt drömyrke. Jag älskade överallt på jorden. Jag gjorde det mer än någon annan. Försökte göra det bättre än någon annan. Allt det här ändrades när jag blev gripen på Lucia-dagen 13.12.2013. Jag är Mikael Runeberg av medierna stämplas som Jari Arnios närmaste man, den högra mannen. Jag har tyvärr finsk rekord i en dom av tjänstebrott. Är det månne rätt? Eller månne någonting inte har gått rätt till? Det får vi ju se. Helsingfors hovrätt ger sin dom någon under år 2019. Jag jobbar i 24 år som polis, bara 15 år med den hårdaste brottsligheten vi har i Finland. Jag jobbar med massa utomlands, närmast i Norden och Baltikum. Jag jobbar i flera år som lärare på polisskolan. Och jag har utbildat flera hundra blivande poliser, specialiserande poliser, till att vara så bra poliser som möjligt. Jag sa alltid i mina utbildningar om att komma ihåg att det finns inget case som är så hårt att det lönar sig att göra några olagligheter och mista sitt jobb. Och så blev jag själv dömd till en dom som ingen annan har fått lika hård i Finland som tidigare. Det kändes lustigt att mista hela den livet jag kände. Allt for på en gång. Tidningarna skriver allt möjligt skit och dumpar ner på dig. Alla försöker köra ner dig. Hela mitt sociala liv kretsar kring arbete, arbetsplatsen. Jag var alltid på jobb. Jag hade 15 år levt med att hålla 24-20 linjerna överallt. Och av de tiotal, närmare 100 människor som höll kontakt tidigare med mig, så var det ingen mera som höll kontakt. Jag hade mina egna problem. Sömnlösheten. Jättehård stresssituation. Det som utlöste senare åt mig en djup depression. Som var svängpunkten i hela mitt liv. Jag förstod genast i mitten av mitt livs största kris, att om jag skulle börja kämpa emot det då, så då skulle jag drunkna. Jag lät det gå bara med flöde. Vågorna fick föra mig hit och dit. Jag hade beslutat att jag kommer att klara det här. Jag kändes absolut inte över att vara depressiv. Jag kändes absolut inte någonting. Steget till att våga be hjälp var enorm. För att det var ju hela stigman mellan att vara en tuff, hård polis till att mitt i allt vara den som behöver hjälp. Jag vet vad jag är och jag visste vad jag är. Och jag stod för det redan då och ännu starkare nu idag. Heart full of pride. Det har alltid varit. Det gick en tid. Och så började det svänga sig. Gamla bekanta tog kontakt. Det kändes jättebra. Att ha människor kring sig som alltid har funnits där. Märka att de inte sviker en. Så att känns otroligt bra. När jag låg in på Aurora sjukhuset i den djupaste depressionen. Jag funderade flera dagar på att börja studera. Det fanns bara ett alternativ.
Jag har aldrig jobbat med något annat än människor. Jag har hela mitt liv jobbat med människor. Då förstod jag att jag vill utbilda mig till sjukskötare. Det kändes jätteviktigt åt mig att för första gången efter gymnasiet studera på mitt modersmål. Jag hade bra praktiker, jag hade fina sjukskötare som handledde mig till det nya yrket. Ingen har fördömt din åtgärd, fast alla visste vem jag var. Men så här i efterhand, nu när jag jobbar snart ett år som färdig sjukskötare på specialsjukvården, så visste jag att valet mitt var rätta. Det kändes genast det nya yrket som mitt eget. Det är skönt att jobba med något helt annat, på ett helt annat sätt. Och jag vet att jag gör det bästa varje dag för mina patienter. Och jag får säga att det liv jag levde tidigare inte var det rätta.